Touch. Touch this. Touch this. I don't need you to touch this. I'm gonna find the slow. I know I'm gonna touch this. Ah, oh yeah. Lite mer, lite mer. Okej, okay, du jävlar får du döda dem. Oj, jävlar. What the- OHHOHOHO! Jävlar! Sista, what the fuck? Ah, shit. Min 64. Arsch. Vart var han då? Höger, höger, höger. Nej, nej! Ja! Oh my god, var det någon som såg det med P2000? Ja. Jävlar! Så jävla sjukt. Nej, park, park, park. Nice, fan vad bra. Connect, connect, att det kommer, att det kommer. Kom. Jag connector. Då kommer. Ja, what the fuck? Ja, alla vet det. Är du påverkad? Ranka gulden var 4 på den här. Fan. Ja, hela mappen är ett jävla hem för. För. Ja, men vi ser ut som... Info, maybe! Connector. Connector. Connie där, ja. Vad fan är terrain då? Det är inte en luffarbana. Jo. Det är bojigt på till och med. Det ser fan bättre ut än den här. Liksom det växer saker på väggarna. Det växer fan ut gräs och nej. Mossa växer ut på väggarna. Ja det är fint, det är fint. Hela ja, men mappen det är rutten. Det är såhär en design. Ja, men det är väl terrain också? Nej, den ser ju ändå helt skär ut. Ja, B-sajt och det, vad fan är det? Det är inte så här på bilden. Men kolla, skogen rasar ju ner på oss! Ja, du kan det med Minecraft. Går det att skada teammates? Fokusera mig bara, skit i golvsnacket. Det går att skada teammates. Vad fan, Nagge? Jag sköt han i benen. Ja, men jag skippar. Jag är mer relaxed. Ja, om du kollar mig nu utan armor. Du, jag är lite mer relaxed. Rätta min eller? Ja, du. Verkade allting alltså. Du, han kör helt jävla skevt här. Vi får knuffa ut han till sidan sen. Där står han bra. Kan du hjälpa till lite på han? Ja, ja, ja. Där. Ja. Vänta. Så. Vi måste hjälpa innan till parkeringsplatsen va? Ja, precis. Så där ja. Där sitter han bra. Alltså, kan man ställa han lite bättre? Ja, men det tror jag. Nej, jag står fan bra där. Ja, men nu är det bra. Så.